Vi firar i år 10-årsjubileum. År 2007 startade Copy Goldfields utifrån licensen, Kopilowski-licensen. Därefter har vi förvärvat nya licenser och utvecklat våra projekt. Och idag besitter bolaget 13 guldlicenser och en total geografisk yta om drygt 2000 kvadratkilometer. Vår licensportfölj är diversifierad, alltifrån tidig prospektering med väldigt bra potential till avancerad prospektering, lönsamhetsstudier och i detta projekt närmar vi oss allt mer produktion och avser att vara i produktion 2020. Vi har i dagsläget 1,5 miljon ounce guld uppmätt i backen enligt internationell JORC-standard. Vi har ett börsvärde på drygt 110 miljoner kronor och drygt 5 000 aktieägare. Jag tänkte visa först lite på kartan var vi befinner oss. Vi har vår börs, vi har vår listning av vårt huvudkontor i Stockholm. I Moskva sitter vår vd och där har vi ett representationskontor. Medan den huvudsakliga verksamheten pågår i Bodajbo. Bodajbo är en ort med 16 000 invånare placerad 2,5 timmes flygresa nordost om Irkutsk vid Bajkalsjön i Ryssland. Bodajbo är huvudort för Lena Goldfields-regionen. Lena Goldfields-regionen är en känd guldregion där det har producerats guld i över 150 år. Inledningsvis och egentligen huvudsakligen även nu för tiden så produceras det mest alluvialt guld. Alluvialt guld är guld som man tar från flodbäddar eller från en övre jordlagret. Det är alltså sekundärt guld, eroderat guld från berggrunden. Det är först de senaste 10 åren som man har prospekterat och börjat producera berggrundsguld i den här regionen av Ryssland. Och det är därför vi tycker det är så spännande, för att det är fortfarande väldigt oexploaterat och det besitter en väldigt stor potential. Eftersom man har producerat så mycket alluvialt guld så visar det ju tydliga indikationer på att det finns mycket berggrundsguld också. Det finns redan verksamma guldgruvor som producerar berggrundsguld, Ryshyshaichi, som drivs av vår joint venture partner GV Gold, och Verninskoye med 6 miljoner ounce. Drivs av Polios Gold. Och sen har vi Sukulog, en av världens största guldfyndighet som bara är belägen några mil från våra fyndigheter. Sukulog har 60 miljoner ounce guld uppmätt, fortfarande i backen, ej producerat, ej utvecklat än, men man privatiserar den här fyndigheten så sent som i januari i år. Och Polios Gold köpte den. Så nu väntar man sig stora investeringar i infrastruktur och för att kunna ta den här i produktion. Och det kommer såklart att innebära att det kommer att bli nya aktörer som etablerar sig i området. Det kommer att bli nya underleverantörer och det kommer att ta med sig väldigt mycket kring de här investeringarna. Så vi förväntar oss såklart att det kommer att även påverka värderingen av våra projekt helt enkelt. Så det här blir väldigt spännande att se utvecklingen av psykolog framöver. Ryssland som sådant är ett framstående guldproduktionsland. Det är det tredje största guldproducenten i världen. Enligt oss, det är land som besitter mest prospekteringspotential och mest potential. Och i fjol var Ryssland det land som hade lägst produktionskostnader i världen när det gäller guld. Det är också värt att nämna i sammanhanget att de sanktioner som tyvärr många tänker på när det gäller Ryssland inte gäller guld och guldproduktion. Ryssland har också en fördelaktig skattelagstiftning, 6% royalty på intäkterna, 20% bolagsskatt och 13% platt personalskatt. Men i Ryssland, framförallt i den region där vi verkar, pågår ett skatteprogram, kan man kalla det. Om man gör tillräckligt stora investeringar, vilket vi kommer att göra i vår anläggning, så har man också rätt att ansöka om att vara med i ett skatteprogram där man royaltyn sätts till 0 första året, sen 1,2, 2,4, 3,6, 4,8 och sen
är man uppe i 6% efter 5 år. Samma sak med bolagsskatten, där man är inledningsvis de första 5 åren inte har någon bolagsskatt och sen 10% och sen är man uppe i de 20 år 10. Det här är något man kan ansöka om definitivt först när man är på väg att börja producera och sätta upp sin produktion. Men det är värt att veta redan nu, för det är väldigt, det är såklart påverkar ekonomin för projektet väldigt mycket. Här är en liten karta, en närbild över våra licenser. Vi har som sagt 13 licenser uppdelade beroende på geografin och även geologin har vi delat upp dem i 3 projekt. Vi har Copy-klustret som består av 4 licenser. Vi har Krasny-klustret kan man säga som består av 3 licenser, 2 berggrundslicenser och 1 alveallicens. Och sen har vi Norra territoriet, 6 prospekteringslicenser. Copy-klustret består av Kopilowski-licensen, var den licens som vi började hela bolaget med. Och därtill finns det 3 andra licenser. Det här är prospekterat, vi har fastställt mineraltillgångar, 117 000 ounce. Och vi söker nu antingen joint venture-partner eller avser vi att sälja det här projektet. Norra territoriet är i sitt inledningsskede. Besitter otroligt mycket potential. Pratar man med geologer som känner till det här området så blir de jättespända av förväntan. Här har det varit väldigt mycket alluvial produktion och man anser att det är här som de riktigt stora fyndigheterna kan vara. Och sen har vi Krasny-projektet, vårt mest framskridna projekt och det som vi satsar allra mest på för tillfället. I regionen, som jag sa, finns GV Gold, vår joint venture partner med egna gruvor. Vi har Polyus Gold som också har egna gruvor. Och sen har vi Sukulog som nu köptes av Polyus Gold. Vi börjar med Krasny-projektet. Vi började prospektera Krasny år 2011 och år 2014 köpte GV Gold, en av Rysslands största guldproducenter, in sig på projektet. För 9 miljoner dollar erhöll de 51%. Sen dess har vi investerat 2 miljoner var i dollar för fortsatt prospektering och vi börjar nu närma oss produktion. Några ord om GV Gold, en av Rysslands största guldproducenter. Otroligt lönsamma. De delar ut minst 25% av vinsten, vilket blev 38 miljoner dollar förra året. De ägs av bland annat BlackRock och de har idag i dagsläget 5 verksamma gruvor. Vi har totalt prospekterat 65 000 meter på Krasny. Och under det här, alla de här prospekteringsprogrammen har Copy Goldfields stått för prospekteringen, varit operatörer och övervakat prospekteringen. Vi har fått alltjämt förnyat förtroende från GV Golds sida för de tycker vi utför så pass väl. I september släppte vi den senaste mineraltillgångsrapporten enligt internationell standard, York. Den visade att vi har 1,4 miljoner ounce mineraltillgångar. Var 240 000 i reserver. Det här är väldigt, väldigt spännande för reserver är vad man behöver för att kunna göra projektet bankable. Kunna gå till banken och bringa finansiering, bankfinansiering. Och vi har ju såklart fortsatt prospektera. Vi ser nu stora möjligheter att utöka både mineraltillgångarna och reserverna ytterligare i nästa York. Det som var så kul med denna York-rapporten var att vi ökade mineraltillgångarna med 45% sedan förra årets York-rapport. Vi har också kunnat visa att vi har en satellitmineralisering. Bara 3 kilometer från huvudprojektet Krasny har vi visat att vi har Vostochny, en annan mineralisering där vi påvisade 63 000 ounce. Även här förväntar vi oss fortsatt ökning i den nästa York-rapporten. Som jag nämnde så sitter det här projektet fortfarande väldigt stor potential. Vi har fortfarande inte fastlagt hur stor mineraliseringen är. Den är fortfarande öppen åt båda hållen. Den är öppen mot djupet och vi borrar oss utåt och vi ser att den fortsätter. Vi har förvärvat en ny licens som gränsar till Krasny-licensen, Baty. För att dels ser vi att det finns indikationer på att vår mineralisering sträcker sig över
Krasny-licensens gränser in i Batyr-licensen. Men det finns också möjlighet att finna satelliter även inom Batyr. Även runt om i Krasny-licensen ser vi att det finns struktur som indikerar att det kan finnas fler satelliter. Det nuvarande prospekteringsprogrammet som vi genomför, som vi avser att avsluta i slutet på slutet av detta året, har hittills varit väldigt positivt, och vi ser att det här kommer att bli en väldigt spännande rapport nästa. Här är en bild på ett resultat vi släppte för någon vecka sedan. I mitten här, den röda ringen, är själva centrala fyndigheten Krasny. Det är denna som är inkluderad i mineraltillgångsrapporten. Uppe i högra hörn har vi Vastochny, satelliten. Delar av den är inkluderad med 63 000 ounce i den senaste jaken. Den svarta ringen är guld som vi har hittat i backen, men som inte har kunnat inkluderas i mineraltillgångsrapporten för att det anses inte vara ekonomiskt brytbart ännu. Men det vi har gjort nu är att vi har borrat på, vi ska se om den här funkar, ja, det tyvärr finns ingen laserpekare, men längst ut i den här gula svansen som är guld har vi borrat och funnit nya träffar som indikerar att även den övre mineraliseringen, vi ser att det finns två stycken, en övre och en undre mineralisering, och att även den övre fortsätter västerut. Och nu kommer vi borra vidare där, och vi ser hyser stora förhoppningar att vi skulle kunna utöka hela dagbrottet och kunna inkludera även den delen i nästa mineraltillgångsrapport. Inom kort så kommer vi att påbörja de detaljerade lönsamhetsstudierna. Vi kommer att släppa resultat från förlönsamhetsstudier, scoping studies, som har genomförts under 2017. Alltså ekonomiska beräkningar för det här projektet. Vi förväntar oss första produktionen 2020, och det jag glömde säga på någon bild sen här, det är att som jag här på denna bilden ser man tydligt att vi har två mineraliseringar, en övre och en undre. Och det vi tänker oss i dagsläget är att vi påbörjar produktionen av den övre mineraliseringen först. Tar den i produktion, och därefter följer den undre mineraliseringen. Här ser jag ett litet förenklat tidsschema hur vi ser fram de kommande tiden. I 2017 börjar vi närma sig sitt slut. Vi ska avsluta pågående prospekteringsprogram. Och i början på 2018 avser vi påbörja de detaljerade lönsamhetsstudierna för den övre och undre strukturen. Vi kommer också att påbörja New York som kommer släppas under 2018, och vi kommer också fortsätta prospektera den dels för att utöka mineraltillgångarna ytterligare, öka upp till reserver, kunna påvisa fler satelliter, men även att borra för de detaljerade lönsamhetsstudierna. Vi kommer också påbörja uppdateringar av den ryska mineralreservrapporten, någonting som krävs för att kunna få dem alla tillstånd för att påbörja produktion. Och vi kommer också intensifiera finansieringsdiskussionerna med banker. Vi har redan börjat tillsammans med GV Gold att prata med bankerna. Och i slutet på 2020 räknar vi med vår produktion. Copy och norra territoriet har vi pratat om. Jag känner att jag har pratat lite länge här nu, men i norra territoriet pågår det ett enkelt prospekteringsprogram där vi utforskar 7 kluster med detaljerade prover från vattendragen. Varje kluster bedömer vi skulle kunna innehålla 1 miljon ounce åtminstone, men det är väldigt tidig prospektering fortfarande, men vi tycker det här är väldigt spännande. Vi har knappt 80 miljoner aktier. Börsvärde på 110 miljoner, och enligt analysguiden sätter man en riktkurs på 2,23 på oss. Hela presentationen finns att tillgå på vår hemsida, och jag är tacksam för att komma hit och presentera för er.
Jag får tacka så hemskt mycket för en väldigt intressant presentation. Och vi kan ta en liten frågestund här. Så har vi några frågor ifrån publiken. Ja, varsågod. Andra mineraler. Just det, precis. Frågan var andra mineraler. Oftast så påvisar man ju andra mineraler i samband med prospekteringen av guld och så här. Men vi har valt att fokusera på guldet nu. Fler frågor från publiken? Ja, ja. Varsågod. Ja, vi har genomfört ett flertal processtester så att man får se hur mycket guld man kan utvinna om det du menar. Vi ligger på runt 85-90%. Fler frågor från publiken? Ja, varsågod. Frågan var, jag kan bara repetera frågan så att det hörs ut på nätet sen. Ser ni några risker med att ni är verksamma i Ryssland? Ja, som vi tar in våra pengar oftast i SEK och vi har verksamhet i Ryssland, vilket innebär att vi har ju såklart en valutakomponent här vi måste ta hänsyn till. Guldpriset sätts oftast i dollar, så att det är såklart att det är en risk som man måste ha i betänkande när man verkar i ett annat land än Sverige då. Men jag antar att du kanske syftar på politiska risker också. Och vi har i dagsläget inte stött på något problem med det. Och det finns exempel på väldigt många andra bolag som är internationellt listade som verkar i Ryssland. Så att, och det finns inget konkret exempel på några som har haft problem med guldproduktion i Ryssland, så vitt jag vet. Så, ja, varsågod. Infrastrukturen, hur ser den ut? Ja. Vi Bodajbo, som är huvudort för den här regionen, är 16 000 invånare. Det finns skolor, flygplats och allt. Krasnilicensen ligger ungefär 2 timmars bilväg därifrån. Det som vi ser troligtvis vi måste göra det är att vi måste lägga om vägen. För tillfället så går vägen rakt igenom Krasnilicensen. Och den kommer att vara i vägen så att säga när vi bygger gruvan. Så att det är ju en aspekt vi måste ta i hänsyn till. Men och sen kommer vi att få boosta upp elnätet också. Mer frågor från publiken? Ja, varsågod. Frågan var hur mycket pengar måste ni spendera för att komma till produktion från dagsläget? Ja, bolaget i som sådant har en burn rate på ungefär knappt, ja, mellan 8 och 10 miljoner om året. Och därtill kommer investeringarna i projektet som sådant. Vi har inte gått ut med de siffrorna än, utan de kommer att komma i samband med att vi släpper de här kalkylerna som scoping studien och förlönsamhetsstudien som är på gång. Just det. Och den första gruvan då, blir det Krasny-licensen? Ja. Ja, exakt. Ett projekt som vi har tillsammans med GV Gold. Just det. Och hur stor, ni sa att ni borrade där nu, och alltså prospekteringsborrar, hur mycket tror ni att den kan öka i ett positivt scenario från dagens reserver? Ja, vi ser ju såklart stor potential. Och GV Golds vd har gått ut och sagt att han hoppas på att det är mellan 50 och 100 ton. Vilket då skulle indikera på upp till 3 miljoner ounce. Vi själva ser stora möjligheter att utöka det vi har idag, 1,5 miljoner ounce. Så att, ja, enbart Krasny. Ja, precis. Okay. Och när vet man, när kommer ni vara färdiga med den
prospekteringskampanjen? Målet med det pågående prospekteringsprogrammet är att kunna fastställa liksom, struktur eller hur stor mineraliseringen är, var liksom den slutar både mot djupet och på sidorna för att kunna estimera omfattningen av den. Och det hoppas vi kunna göra med detta prospekteringsprogrammet. Men fortsätter den att sträcka sig så måste vi såklart, då kan vi, får vi fortsätta prospektera ytterligare på sidorna. Det är ju ett delikat problem om den visar sig vara så stor. Men vårt mål med pågående prospekteringsprogram detta året är att kunna estimera omfattningen. Okej. Okay. Har vi någon fråga från publiken? Ja, varsågod. Frågan gäller nyemission. Kommer det behövas en sån för finansiering? Ja, alltså att sätta upp en gruva är kostsamt såklart. Och vi är inget bolag som har några intäkter ännu. Så om vi ska vara med på vår 49-procentiga andel så har vi betalat med GV Gold och vi avser att finansiera huvudparten av projektet med lån, med banklån. Och här ser vi stor möjlighet att ha GV Gold i ryggen med sin låga belåning men även med sina höga lönsamhet. Så att vi har så stor förhoppning att kunna finansiera större delen med banklån. Däremot så måste ju även Copper Goldfields stå för sin del av equity. Så att svaret på din fråga är att en finansiering kommer att bli aktuell för att kunna Copy ska kunna stå för sin del av equityn. Men sen finns det olika möjligheter att lösa den delen och det måste inte nödvändigtvis vara en företrädesemission. Det finns andra möjligheter och det är såklart något vi utvärderar. Ja, fler frågor. Ja, där, varsågod. Det är en, och jag kan ta en fråga. Hur ser gruvan ut? Är det en open mine? Eller? Det är en, och som det ser ut idag. Vi har två nivåer. Vi har en överstruktur och en understruktur. Klart är att den överstrukturen kan produceras som en ovanjordsgruva, open pit. Däremot har vi bett ett externt bolag att räkna på vilket som är mest lönsamt. Att producera den understrukturen genom en underjordsgruva eller att utöka ovanjordsgruvan så att den även kan täcka in den understrukturen. Och i dagsläget, preliminärt sett, så ser det ut som att det är mest lönsamt att göra en stor gruva av allting. En stor ovanjordsgruva. Okay. Fler frågor från... Annars har jag en fråga här. Hur ser ledningen ut? Tänkte jag fråga om erfarenhet, track record och så vidare. Jag är CFO. Har varit på bolaget i 5 år. Dessförinnan var jag auktoriserad revisor på KPMG. Jag jobbade inom branscher som tangerar denna. Vår vd heter Mikhail Lamrin. Han är rysk med en MBA från London. Har varit verksam i andra projekt inom Lundins världen bland annat. Och har även utbildning inom mining och andra av de här områdena. Han har varit med sedan 2012, tror jag det var, eller 11. Vår ordförande heter Kjell Karlsson. Han har haft ett flertal ledande befattningar inom både Sandvik och Atlas Copco. Och sen har vi en annan styrelseledamot som heter Johan Österling, med en före detta partner på en advokatfirma här i Stockholm. Och Andreas Forsell som också är styrelsemedlem har arbetat med flertalet projekt i Ryssland som företrädesvis har varit inom olja förvisso, men han har erfarenhet av Ryssland. Okay. Ja, några frågor från publiken? Annars hade jag också någon fråga här kring du pratade om i norra territoriet där fanns det sju stycken potentiellt stora. Ja, exakt. Prospekter. Hur ser planerna ut för båda där? Hur långt har ni kommit? Jag kan bara titta här, visa här. Alltså det här är ju fantastiskt spännande område. Alla de här röda markeringarna
är alluviala gruvor eller alluviala fyndigheter där man producerar i dagsläget eller har producerat. Förra året så gick vi igenom hela området, 2000 kvadratkilometer, tog prover i alla vattendrag. Och utifrån det så ringade vi in 26 områden som vi fann extra intressanta, där man skulle kunna tro att guldets källa är. För man kan ju till exempel se på guldkornen i vattendragen hur långt de har färdats beroende på hur de ser ut, som ett exempel. Av de 26 områdena ringade vi in 7. Valde vi ut de 7 mest intressanta som vi har då gjort extra detaljerade tester av detta året. Och vi avser, alla tester är tagna och vi har dem nu på analys. Så vi avser att släppa det här resultatet under vintern 17-18. Okej. Och hur var det med den licensen? Äger ni den? Vi äger. Det här området är uppdelat i 6 licenser och ja. Vi har dem här till 100%. Okay. Det är fortfarande tidig prospektering, men utifrån resultaten från de här testerna som vi gjort nu så ska det vara möjligt att kunna peka ut var vi ska sätta diken, var man ska kunna börja borra som ett nästa steg. Och här ser vi att en joint venture partner kommer in i bilden. Troligtvis en internationell spelare som har intresse av att hitta en stor fyndighet. Ja, har vi någon ytterligare fråga från publiken? Ja, varsågod. Inte berggrundsskuld, det är helt grönt när det gäller det. Men däremot så finns det som sagt väldigt mycket alluviala fyndigheter. Alltså det vill säga i flodbäddarna har man utvunnit mycket guld. Man har också gått igenom geologin och man finner den väldigt likartad sukulogs geologi. Ja, varsågod. När räknar ni med att börja ta in pengar? Jag ska repetera frågan också. När räknar ni med att börja ta in pengar? Ja, jag hade ju en liten tidsplan här. Vi ska se om jag hittar den. Förlåt, vi ska se. Här har vi den. Som vi ser ut så under 2018 fokuserar vi på de detaljerade lönsamhetsstudierna. Vi fokuserar på att få till en ny York. Vi fokuserar på en ny reservrapport enligt rysk standard och vi intensifierar våra samtal med bankerna. I början på 2019 eller i slutet på 2018 räknar vi att man kunna börja bygga bostäder på platsen och kunna börja avtäcka landet och sådär. Men det är egentligen inte förrän vi har fått de slutliga produktionstillstånden och alla byggnadslov någon gång i 2019 som vi kan köra för fullt bygge. Och det är någonstans här 2019 som vi kommer att behöva finansiera projektet. Hur ser du på utvecklingen för guldpriset framöver och guldmarknaden är stort? Kanske jag är ju alltid bullish när det gäller guld. Men det har ju varit hyfsat stabilt runt 1200. Sakteliga krupit sig upp mot $1,300 per ounce. Så att, vi räknar i våra kalkyl om att det rör sig upp långsamt varje år. Vi har i den senaste jorken som vi släppte så reserverna är baserade på $1,200 per ounce. Medan mineraltillgångarna, resurserna är baserade på $1,440 per ounce. Och det är en estimering som Mikan International, det institut vi använde eller den firma vi använde som tog fram York-rapporten, anser mest troligt när vi närmar oss produktionen då 2020. Okej. Ja, jag ser att vår tid precis har runnit ur och då får jag tacka Tim Karlsson så mycket för en väldigt intressant presentation. Tack.